Det blir en allt högre andel äldre i befolkningen och vi ser att många material inom sjukvården är inte direkt anpassade till patienten. Mycket av de material som används idag på sjukhusen är egentligen inte gjorda för att vara kemiskt lika vårt eget ben. Och det är kärnan i det vi gör, att addera kemi till den mekaniska konstruktionen. Ett sånt exempel är såna här stora skallskador. Det här är ett patientspecifikt skallimplantat. Och det vi har gjort då är att vi har kombinerat en metall som står för hållfasthet och säkerhet mekaniskt. Man har sett att man får snabbare beninväxt. De flesta andra implantat som används, de resorberas inte. Så man kan inte få tillbaka kroppens egna ben. De här implantaten har opererats in i hundratals patienter med väldigt bra resultat. Man har också sett att huden växer över på ett bra sätt. Idag startas det batterifabriker runt om i världen. Produktionen ökar enormt mycket. Vi ser inte att den här utvecklingen kommer avta. Behovet av energilagring, det ökar enormt. Det handlar om storskalig energilagring i elnätet, vilket beror på att vi kommer att använda mer sol och vind och där behöver vi lagra energin. Det handlar om elektrifieringen av fordonsflottan. Där behövs det också väldigt mycket batterier. Och det beror på att mängden portabel elektronik ökar runt om i samhället. Där vi bedriver världsledande forskning, det är på materialutvecklingsområdet för batterier. Vi tar fram nya anodmaterial, vi tar fram nya katodmaterial och vi tar fram nya elektrolytmaterial som vi sedan implementerar i nya typer av batterier där framtidens batterikemi står i fokus. Det som kontrollerar prestandan och åldrandet i en batteri, det är mycket de kemiska processer som sker på gränsskikten mellan elektrod och elektrolyt. Här har vi i Uppsala ett världsrykte på att förstå den typen av kemiska problem. Idag erbjuder ju medicinsk och teknisk forskning helt fantastiska möjligheter. Problemet är att omsätta det i praktiken. Det ställer ju väldiga krav på att man har rätt och precis diagnos och att man kan utföra den diagnostiken på ett effektivt sätt. Som patologläkare behöver jag ställa diagnos på patientprover, i vissa fall med elektronmikroskopi. Det kan införas med att hitta ett noll på ett fotbollsplan. Det vi gör rent konkret är att vi robotiserar mikroskopet så att det själv går omkring och skannar av provet och letar efter de strukturer som ska analyseras. Sen tar vi bilder på de strukturerna och bygger ihop och förädlar det så att vi förtydligar det man behöver diagnostisera. Det här projektet är möjligt och har blivit så lyckosamt tack vare det nära samarbetet mellan teknik och sjukvård och också näringslivet som erbjuder den plattform som vi utvecklar på och som sen också tar det här vidare till en riktig produkt som kommer patienterna till nytta.